Det som gjorde att Tele 2.0 vann, det var att det var ett förslag som hade ett väldigt, väldigt starkt koncept med parken i mitten och en väldigt stor grad av möjligheter till samnyttjande mellan skolor, idrott, bostäder och arbetsplatser. Vinnaren är Tele 2.0 och det är Henrik. Grundtanken i konceptet handlade om dels att koppla ihop olika delar av Täby och verkligen göra det mesta av den här triangeln och vad den kan göra i att binda samman olika delar. Och sen ville vi skapa en väldigt tydlig samlande plats och kring den platsen skapa möjlighet för nya synergier och möjlighet till innovation mellan alla de här olika program som ska samsas inom till blåa triangeln. Tele 2.0 kommer att ha en jätteviktig betydelse för täbyborna både idag och i framtiden. Det inrymmer de viktiga funktioner kring utbildning och idrott, kultur och mötesplatser. Och med det här förslaget och med den strukturen så är jag övertygad om att ännu fler täbybor kommer vilja besöka den här platsen.